Tjenare, idag ska vi göra snitzel. Låter detta intressant så? Häng med! Kör vi max på inringen. Gör så istället så blir det bättre. Så ser det bättre ut. Ja, och till detta ska vi ha råstekig potatis direkt på stekhällen så blir det olja var det jag letade efter. Jag brukar göra så att jag häller på lite olja. Sen tar jag lite papper. Jag har inte använt hällen på ett litet på några dagar så här. Så torkar man ur. Det är alltid lite rost och lite sånt. Får man ur det värsta sånt. Jag har bara skrapat ur den nu innan här. Så. Och så häller vi lite olja då. Så vi kan ta och steka potatisen i. Sen ska vi skära upp köttet och göra ordning där. Så skär vi potatisen. Skär vi den i tärningar. Nu kommer Abbe också. Tjena Abbe. Stänger vi på dem här. Hur lång tid tar det här att laga? Ja, det tar väl en halvtimme eller någonting kanske. Då är det inte så farligt. Nej. Abbe frågade igår så här, eller jag frågade Abbe så här, vad ska vi äta imorgon då? Ja, han bara, schnitzel. Jaha, då får jag ställa mig och göra schnitzel då. Men det är gott. Det var länge sedan vi åt schnitzel nu. Ja. Och vi gjorde det hemma. Ja, men det var länge sedan vi gjorde det hemma nu. Mm. Vi brukar köpa det när vi är på Solviken. Alltså restaurangen i Apelviken där, den är bra där. De gör den på sitt vis. Det är de väldigt noga med att påtala. Och idag kommer vi göra den på vårat vis också. Det kommer inte bli en äkta wienerschnitzel för att vi fick inte tag i innerlår från kalv. Så det fick bli ett ytterlår av nöt. Det blir nog nästan lika bra. Om inget annat så blev det billigare. Ett billigare alternativ. Mm. För kalv är ganska dyrt. Men det är väldigt mört och gott. Jag tror vi ska få till detta ändå. Mm. Ostadigt med en bänk här idag. Så. Och sen så. Va? Kan jag gjuta klart? Inte just nu. Jag vill gärna få i dem här så fort som möjligt så vi kan börja med de andra förberedelserna. Vet du vad du kan göra? Ja. Du kan lägga undan hammaren. Ja. Så kan du ta peppar och så går du runt mig bakom här. Och så kan du peppra lite på boxen där. Ja, tar du. Man snurrar den här uppe. Ja, toppen. Va? Jag tar lite tid. Så någonting? Ja, det kan bli bra. Det blir nog bra. Och så kan du ta salt också. Det har vi i skålen där. Så tappar du, vet du, du måste ha armen i vinkel, du vet. Kolla, lägg loss det här. Så ja, nu blev det bra saltat. Det är väldigt viktigt att man sätter armen i vinkel för den här så tar det inte saltet riktigt. Oj, men det är lite mycket. Ja, men det är ju. Det går åt en del salt. Så. Det blir bra.
Tackar, tackar. Okej. Okay. Så, då ska vi... Det är lite mer olja där. Nu tar vi köttet då. Vad har vi här nu då? Vi har nästan 800 gram. Mm. Hur många är det kraft? Vet du det? Det blir rätt mycket var. Ja, det blir typ 200 gram. Och när man skär snittet så skär man som att det skulle varit en där och en där. Så skär man den nästan ända ner. Så. Och så skär man igenom på nästa. Och så skär man nästan ända ner. Och så skär man igenom på den. Och jag ska visa det sen. Då blir det som en fjäril. Nästan ända ner. Och hela vägen. Så måste vi vända lite här. Och så skär vi nästan ända ner. Och så skär vi igenom. Nästan ända ner. Och igenom. Här blir det lite rackare. Den lägger vi åt sidan. Ja. Så tar man då och lägger den där. Så har man lite plast här för att det inte ska skvätta så fruktansvärt. Och så viker man ut fjärden. Så börjar man i mitten och så går man ut på kanterna så. Ja, det kan du vända lite på det. Nu kollar man till den så här. Ja, det ser fint ut, men vi kan nog banka lite till. Lägger de där bakom. Så lägger vi upp. Kolla vad fina. Tunna och fina. Så lägger man upp en ny bit här. Så. Men så ska man typ planera dem. Det ska vi göra sen, men vi måste banka dem först. Då går det här, det går bra va? Oj, oj, oj. Det är bra lite här. Så bankar man i mitten först. Sträng in i mitten. Så hela vägen. Ja. Och sen också. Perfekt. Så, kör vi lite till sen. Så fina de blir.
kollar vi den. Vi behöver banka lite till i mitten där, ser jag. Skit i röken. Försök håll still. Kolla den. Varför är den så stor? Den blir bra. Vilka sådana. En bra tryck i stekhällen idag. Ja. Där. Det här ser fint ut. Ja. Ta bort den. Kör. Potatisen på sidan här. Den går på lite eftervärme. Satt svag värme bara på vad heter det, ytterringen. Lite. Något gott. Och så ska vi ha lite smör. Och peppar på lite salt. Man snittar den så här. Nu glömde jag att salta den. Förra sidan där, det skulle man göra innan. Lite salt på så. Vi kan ta lite peppar också. Och sen skulle vi doppa den så. Så tar vi lite salt på efteråt det här då istället. Sen har vi lite ägg. Här har vi vanligt mjöl bara. Och sen har vi ägg. Och sen har vi ströbröd. Tar man dem så. Kokar av lite extra mjöl. Ner med den i ägget. Den får simma lite. Sen ströbröd. Där vi på den lite där. Man ser till att allting täcker riktigt. Så. Och sen kör vi den här. Lägger man den ifrån sig. Sen kör vi lite salt på nästa bit där. Lägger den i mjölet. Dra på lite mer salt. Och vänder på den. Kör vi lite peppar också. Mm.
i ägget. Ja, det går enkelt det här. Vi får lite ströbröd på den. Vi får en extra gång där. Så att det verkligen tar. Nu drar vi upp den lite på sidan där. Så får den rinna av. Och då passar vi på att ta nästa. Så. Det här blir bra. Lite salt. Är man försiktig när man vänder så man inte bränner sig på oljan. Öser man på här så man ser till att det kommer panering på alla bitar. Det är lite till på den där. Så tar vi den på sidan. Så lyfter vi upp. Nej, den är färdiga sen. Lyfter vi upp den där. Lägger vi i nästa. Det värsta ackordsarbetet det här. Så. Tar vi lite salt igen. Och lite mjöl. Nu kan jag knöra varför jag inte pepprar hela tiden. Det är för att det ligger lite peppar i mjölet här så att det suger upp liksom när man har vänt och sådär. Så. Det behöver vi inte överdriva. Tackat på skapet. Oj! Har blivit lite hård. Den rinner av. Då har vi nästa här. Skakar vi av den. Det ska bli så gött. Kunde jag ju salta den sidan där, så. Nu har jag fått något. Ja, går du in lite där snart själv. Thank you.
kan bara fylla på skvätter för dig här nu. Kan akta dig lite då för att det skvätter. Jag vill inte skada dig. How long? Jag serverar detta med en kolslå. Receptet har jag gjort förut. Så det finns med ibland mina. Vi gör så här. Jag kan lägga en video där jag har med det här receptet. Kommer inte ihåg exakt vilket det var. Så. Och så ska man ju ha en liten fisk. Oh my God. En liten fisk där. Nu är detta min portion här, Abbe. Water. Lite kapris. Det är gott. Det tror jag inte du vill ha. Så. Gillar ni detta ni såg, glöm inte att ge en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och ja, det var allt för denna gången, så syns vi snart igen. Ha det bra så länge. Hej hej! Hej, hej. Fantastiskt gott det här. Nu ska vi göra en tallrik till. Yeah, it's just...